Då har vi Akram som gör en likformig förstoring. Och hur lång kan den här förstoringen sidor vara? Om jag försöker rita upp här det här originalkortet så här lite försiktigt. så Och så sen så sätter jag centimeter här. Så har jag 15 där och 10 där. Och så Sen finns det två alternativ för den här förstoringen. Det är ju att långsidan kan vara 120 cm eller så kan kortsidan vara 120 cm. Det vet vi faktiskt ingenting om i det här fallet. Så jag ritar här två stycken alternativ. Alternativ 1. Det är att jag har 120 där och sen x cm. Eller alternativ 2. Det är ju när jag ritar den här. Sådär, du kommer ganska långt ner. Men det är ju att den här sidan är X. Eh, inte X utan vi väljer en annan variabel. Vi kan kalla den Y. Och så sen den här kortsidan är 120 cm. Så. så antingen är det den sidan som vi ska räkna ut eller den sidan. Så, alternativ 1 ger... Eh, och det är ju likformighet som gäller här. Vi kan skriva här. Likformighet gäller i hela uppgiften. Så så alternativ 1 det är ju att den här sidan, X, förhåller sig till 10 på samma sätt som 120 förhåller sig till 15. Multiplicera med 10 på båda sidor så får du att X är lika med 120 multiplicerat med 10 genom 15. Och här då så får vi ta och Titta vad blir det här? 15 går att dela med 5. och 10 går att dela med 5. Där blir det 2 kvar då och där blir det 3 kvar. Och 120 går att dela med, eh, går att dela med 3. Eftersom siffersumman 1 plus 2 blir 3. Och 120 delat med 3. Vad blir det? Jo, det blir eh, 40. Så vi skriver 40 där och den trean blir då en etta. Så här har jag 40 multiplicerat med 2 som är 80 delat med 1. Så x är alltså 80 centimeter. Då. Så antingen så är långsidan 120 och kortsidan 80. Eller Alternativ 2 ger då att den här långsidan, y förhåller sig till långsidan här som är 15 på samma sätt som den här kortsidan, 120 förhåller sig till den kortsidan som är 10. Så då får jag att y är lika med 120 multiplicerat med 15 delat med 10. Och då ser jag att 10 är delbart med 5 och 15 är delbart med 5. Så då får jag här 3 och där får jag 2. 120 är delbart med 2 det blir 60. Så där. Och 2 är delbart med 2 det går en gång. Så här så får jag 60 gånger 3. Och 60 gånger 3 det är 180. Sådär. Så den här sidan är då 180 centimeter. Så svar. Jag skriver så här då. Eh, det finns, finns två alternativ. Den andra sidan. Antingen 80 centimeter eller 180 centimeter beroende på om det är kortsidan. Eller långsidan som är 120 centimeter lång. Sådär, då har jag försökt förklara det där tydligt.